i den lilla staden Tombstone, Arizona. De tre bröderna Earp kommer dit med sina fruar och nyvunna rikedomar för att slå sig ner och leva i lugn och ro, trodde de, ja. Men det blir till att dra fram Picadollen igen i den amerikanska västernrulle från 1993 med stora stjärnor som Kurt Russell, Val Kilmer och Jason Priestley i huvudrollerna. Klockan 10 pausar vi som vanligt i den här långfilmen som heter Tombstone, och då blir det nyheter med 40 långfilmer.